Ja, amerikanerna och VM brukar ju alltid vara bra. Ja, bytte till Nix här förra våren. Så ska se om han har fått någon rätsida då på hennes bekymmer. Nej! Trippelflip! Och det skulle varit en trippeltålopp därefter. Men det gick ju inte efter den landningen som hon fick kliva ur. Ska vi se om hon kan reparera det då? Där gör hon kombinationen då istället, en trippel ögel, dubbel tålopp.